Hallå där, välkommen till Aktieanalytikern. Tidigt på dagen för undertecknad. Klockan är bara 10:45. Men Waystream lämnade ju rapport idag för första kvartalet 2023. Och vilket ras. Kursen just nu ner med cirka 27,5%. Och då ska man ju, och står i cirka 47 kronor. Då ska man ju också ta med i beräkningen att den redan har backat en hel del. Den gick ju upp oerhört kraftigt i början av året. Och var uppe och snuddade på 100 kronor. Nu står den alltså i 47. En och en halv månad senare har den alltså backat med drygt 50%. Vad är det som händer? Ja, alltså jag började intressera mig för Waystream när den stod runt 80 kronor. Alltså för några veckor sedan, någon månad sedan kanske. Då började jag titta. Jag tyckte den var lite för dyr för min smak. Avvaktade lite grann. Ett par veckor senare så stod kursen i 70. Då köpte jag min första post i Waystream. Ytterligare några veckor senare så stod den i 60 ungefär. Och köpte en post till. Fortfarande dock ett ganska litet innehav i portföljen. Detta är ju ett bolag alltså som tillverkar fiberinfrastruktur. Jag har ju en liten inriktning i min portfölj där jag köper bolag som verkar i den här branschen. Jag har ju även Hexatronic i portföljen och jag har Transtema. De sysslar förvisso inte lika mycket med fiber, men de är Transtema ett installationsföretag inom mobilnät, men det är lite i samma bransch kan man säga ändå lite grann. Medan Waystream och Hexatronic är tillverkande företag. Jag har även ett amerikanskt bolag som också är i den här branschen också tillverkar fiberinfrastruktur. Dock inte i den här portföljen. Men jag har alltså bara för att jag har alltså en liten investeringsfilosofi att jag vill vara med i den här branschen. Den har en väldigt fin tillväxtpotential för många år framöver. Många länder ligger betydligt längre bak. Så att säga, ligger efter oss, ska jag säga, Sverige alltså, i installation av fiberinfrastruktur. Där har mitt intresse för den här branschen och där har också mitt intresse för Waystream. Ganska litet bolag dock. Så därför valde jag att gå in med lite mindre pengar när jag köpte de här första posterna. Vad tänkte jag säga mer då? Och dessutom så hade Waystream själva i rapporten för fjärde kvartalet talat eller understrykit att resultaten för kvartalen är olika i Waystreams fall. Det svänger ganska mycket. Jag har ju pratat om det här på kanalen tidigare att man kan inte dra för stora slutsatser av enskilda kvartal vad gäller Waystream. Så därför så hade jag sparat en slant. För Waystream hade själva nämligen sagt att vissa leveranser, alltså ordrar de hade fått som egentligen skulle levereras under första kvartalet har blivit framskjutna till senare under året. Vilket skulle påverka första kvartalet då lite sämre. Precis så som de sa, alltså vissa kvartal blir sämre, vissa kvartal blir bättre. Så därför så valde jag att ta en slant till förfogande till den här dagen när delårsrapporten skulle släppas. Jag har ju pratat om det i många andra sammanhang. Jag tycker ju marknaden är väldigt kortsiktig många gånger. Och jag tänkte att eventuellt så kan marknaden tolka in ett sämre resultat första kvartalet för Waystream och sänka aktiekursen ytterligare ett snäpp. Och att det då skulle kunna innebära ett bättre ingångsläge helt enkelt. Jag tänkte att eventuellt kan det bli så. Och så tittar jag idag på kursreaktionen när de släpper sin rapport. Som jag sa, minus 27,5% just nu. Och det kan man ju säga var en reaktion från aktiemarknaden. Frågan är ju då, är den här reaktionen rimlig? Ja, så när man tittar på resultatet så kan man ju vid första anblicken tänka sig att omsättningen stiger med 20%. Det är ju rätt bra med tanke på att en del leveranser då har blivit framskjutna. Och att omsättningen ändå stiger med 20%, det får man väl ändå beteckna som rätt bra. Det gör i alla fall jag. Resultatet däremot, det är inte alls bra. Nettoresultatet till exempel är 300 000 jämfört med drygt 3 miljoner. Samma kvartal förra året alltså.
Och det är ju ett jättedropp jämfört då. Och det är väl också det som aktiemarknaden reagerar på. Så då tänkte jag att jag får läsa här vad resultattappet består av. Nu är det ju ett litet företag, så 300 000 och 3 miljoner, det är ju inte så mycket pengar egentligen i skillnad. Men procentuellt sett så är det ju en jättestor skillnad. Men ja, jag tänkte jag får gå in och kolla här, vad kan det vara för tänkbar förklaring? Och där, när man tittar då på bruttoresultatet så är det ju högre än förra året. Trots att de har sålt lite mer av produkter som har lite lägre marginal då, just det här kvartalet. Så är ändå bruttoresultatet högre. Så att marginalen har ändå hållits uppe väldigt bra. Men när man sen tittar på rörelseresultatet så är det inte alls lika bra. Det är där pengarna försvinner. Ja, så alltså bruttoresultatet är ju alltså resultatet, alltså tillverkade produkter, alltså sålda produkter minus tillverkningskostnaden för dem. Inte hänsyn till andra kostnader i företaget. Så den raden är helt okej liksom. Men sen försvinner pengarna någonstans på vägen. Ja, och det står klart och tydligt i delårsrapporten vad detta består av. De är ju i en expansionsfas och det kommer de säkert vara i många år framöver. Så de har investerat mycket för framtida tillväxt helt enkelt. Det måste man ju göra. Ska man ha framtida tillväxt så måste man så att säga satsa. Och det är vad Waystream gör. Så att de har ju förstärkt sitt kontor i Tyskland. Gått från 1 till 4 medarbetare där. Vad var det mer de hade gjort då? Ja. De har fokuserat på produktutveckling också en hel del. Sammantaget i alla fall, det spelar inte så stor roll exakt vad som var vad. Men sammantaget så har de investerat ungefär 5 miljoner här. Jämfört mer alltså än vad de gjorde förra året. Skulle man ta hänsyn till den summan? Ja, då är ju resultatet givetvis på en helt annan nivå. Då skulle ju resultatet vara bättre än förra året. Och investeringar ser ju inte jag riktigt som... Ja, om man är extremt kortsiktig i sin syn så är det ju en kostnad såklart. Men det är ju en investering för att förbättra resultatet på längre sikt. Så, och detta är ju någonting som är helt naturligt i ett bolag som Waystream som expanderar utomlands nu i fler länder. Att det kostar lite grann såklart innan intäkterna kommer. Det är inte förvånande, inte för mig i alla fall. Det är så det är för alla företag som gör den här typen av satsning. Och Waystream är ju en bransch som sagt som jag gärna vill vara med i eftersom det är en bransch som kommer stå för en jättefin tillväxt i många, många år framöver. Sen kan man ju aldrig veta vilka enskilda bolag som kommer liksom lyckas bäst såklart. Men branschen är väldigt intressant. Och Waystreams produkter är efterfrågade. De har stor efterfrågan på de produkterna. Så att, och de har hög marginal. Företaget det ser väldigt bra ut. Och det gör det fortfarande. Den här rapporten förändrar ingenting. Detta är ju så att säga bara investeringskostnader för att lyckas ännu bättre i framtiden. Det finns liksom inga andra bekymmer. Hade det varit att helt plötsligt att marginalen hade försämrats jättemycket till exempel, alltså bruttomarginalen, då hade man ju kommit in på en helt annan, i ett helt annat läge där man kanske hade fått göra en ombedömning av företaget i sin helhet liksom. Men det är inte ens det handlar om, utan detta är investeringar för att öka intäkterna framöver helt enkelt. Plus då att resultatet slår olika genom olika kvartal. Och detta är ju inte alls något sätt från min sida att försöka försvara det här resultatet, utan det är bara för att förklara det. Och detta är ju också vad de själva har sagt tidigare. Så att det här är ju liksom inte någonting konstigt. Det konstiga är kursreaktionen tycker jag på börsen alltså. Där de helt och hållet, börsen sänker alltså bolaget till en nivå som jag inte trodde att det skulle vara möjligt att köpa aktier för. 47 kronor alltså. Det trodde inte jag skulle vara möjligt. Så jag tog min extra slant och gick fram till kassan och köpte ett gäng aktier till. Så att jag har utökat mitt innehav i Waystream till ungefär det dubbla.
Det var ju som sagt ganska litet innan och jag ville spara en slant till, för att se om börsen skulle reagera negativt på första kvartalet. Och verkligen, kortsiktigheten är verkligen närvarande i det här fallet. Återigen, som så många gånger förut. Och det är andras kortsiktighet som jag vill tjäna pengar på. Så att som sagt, jag fyllde på mitt innehav i Waystream, så nu är det lite större. Det är fortfarande inget av mina större innehav, men det är i alla fall inte heller något litet innehav längre. Så att nu har det blivit lite mer lagom storlek på det kan man säga. Och jag måste säga att jag är väldigt exalterad över att kunna köpa aktierna för 47 kronor. Det trodde som sagt inte jag skulle vara möjligt. Den nivån har inte kursen varit nere på sen under förra året, innan de presenterade sitt fantastiska resultat för fjärde kvartalet. Så den här nivån trodde inte jag att aktien skulle röra sig några fler gånger. Nu är det inte så att företaget är lågt värderat, alltså det är det fortfarande inte. Men om man tar, det är ju det som är lite annorlunda. Jag brukar inte köpa företag som har en liten hög värdering. Men i Waystreams fall så är det, och likadant i Hexatronics fall, detta är företag som har en god anledning till att vara lite högre värderade. De är ju alltså i en bransch som kommer växa mycket de kommande åren. Det finns väldigt goda förutsättningar för att båda de här två bolagen kommer att lyckas väldigt väl. Därför är det inte så konstigt kanske att värderingen är lite högre. Och det är som sagt, det är fortfarande inte så att bolaget är jättebilligt. Alltså 47 kronor innebär ändå en värdering på, ja, 380 miljoner kronor eller någonting, och de omsätter ju liksom inte 380 miljoner, de är inte i närheten av det. Men de har en hög marginal, så att nu börjar verkligen värderingen komma ner på en riktigt intressant nivå, tycker jag. Det är P/E-tal på under 20 nu på förra årets vinst. Och som jag varit inne på tidigare, man kan inte mäta Waystream för enskilda kvartal. De har påtalat detta tidigare, de påtalar det igen, att det går inte eftersom deras ordrar och sånt faller in helt olika mellan olika kvartal. Vilket innebär att man måste se på det i ett lite större perspektiv, i alla fall 2 kvartal, kanske helst ett helår, för att göra en korrekt bedömning av hur läget ser ut. Och som sagt, att marknaden skulle värdera ner ett sånt här fint bolag som Waystream på det här sättet, det trodde inte jag. Så att jag köpte fler aktier än vad jag hade tänkt mig. Nu har jag köpt 3 olika omgångar. 70 kronor, 60 kronor, 47 kronor. Under den senaste månaden kan man säga. Och just nu så låg väl mitt genomsnitt på 57 kronor tror jag. Och det trodde jag aldrig att jag skulle kunna köpa den här aktien för i genomsnitt. Sen hade det varit ännu bättre att köpa alla aktierna idag såklart. Inte köpa några för 70 och inte några för 60. Men alltså 57 kronor är en genomsnittlig nivå som jag inte trodde att det skulle vara möjligt att uppnå. Jag trodde att jag var lite för sent på bollen här. Inte för sent, men att kursen hade dragit iväg och inte skulle falla på det här sättet fler gånger. Men det gjorde den, och jag tackar och tar emot, för jag tror stenhårt på Waystream och vill väldigt gärna ha en bra position i det bolaget. Och till det här priset så blir det väldigt intressant. Sen som vanligt, vad som händer kortsiktigt, det kan man aldrig veta. Om marknaden kan värdera ner aktien med 27,5% så kan de ju värdera ner den ytterligare. Det är redan konstigt nog i mina ögon. Men på lite sikt så tror jag det här kommer bli alldeles lysande bra. Där har vi det. Ett resultat som alltså är betydligt sämre än förra året. Om man jämför procentuellt sett i pengar, i kronor räknat, så är det inte så stor skillnad egentligen. Och hela skillnaden med det till faktiskt förklaras av de investeringarna de gör för ökad tillväxt. Jag håller inte med marknaden den här gången heller, som ni förstår. Jag tycker detta är en väldigt märklig reaktion. Men marknaden är kortsiktig och det är det som jag använder mig av för att kunna tjäna pengar över tid. Vilket jag hittills har lyckats väldigt bra med. Så att jag tänker att jag fortsätter på den vägen.
Kortsiktigt kan det svänga, långsiktigt blir det fina affärer. Oftast. Så ökat alltså kraftigt i Waystream, känns oerhört bra. Skulle kursen och marknaden fullständigt vissnar ytterligare och de trycker ner kursen ytterligare, då är det fullt möjligt att jag går in och köper ännu mer. Allting har med priset att göra. Vi får se. Vi får se hur det går. Men i alla fall, nu har jag ett tillräckligt stort innehav för att vara nöjd med placeringen som helhet i alla fall. Innan var det lite flitigt. Nu har det blivit lite större. Tillräckligt stort för att jag ska ändå kunna vara nöjd med storleken. Men skulle det bli, som sagt, billigare pris, då är det fullt möjligt att jag väljer att köpa ytterligare. Vi får se. Det var Waystreams första kvartal det och kursreaktionen på det. Tack för nu. Vill du så ses vi igen.